Vi provar på musik. Danssteg. Byt plats. Och danssteg. Och tillbaka. Och killarna med ryggen i danssteg. Valsfarten och sidsteg inåt. Tillbaka. Fyra av en vals. En omgång har ni hand på. Tjejerna förra under arm. Och killarna. Sidstegen, sida bakom. Och snett. Andra hållet. Åtta hambor runt. Hambor runt. Från början, dalsteg, och byt plats. Och tillbaka så att killarna får ryggen i dansryggen. Och vals, fattning, sidsteg in, in, tillbaka. Av i vals. Vanlig hambo. Sida bakom. Och släpp dig. Andra hållet.